UL. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. 2,550. V5, krönt 300. H5 minus 120. V5 halvlång 400. H4 lång 200. H4 plus halvlång 200. H6 40, V4 minus lång 120. H2 minus här 80. Krön ner H5 minus 60. H4 plus över krön ner 100. Öppen vänster 1 i vägskäl 50. H2 sten inner här till V4 60. V5 till H5 till V5 minus till krön 60. H5 minus 120. V4 100. H2 här 50. H4 plus till öppen höger 1. Kommer snabbt på. 60. H5 över krön 120. Krön 40. H3 plus. V5 lång över krön 100. H6 200. H6 över krön ner 100, V4 100. V4 minus till H5. Till V5 halvlång 100. H5 X lång 60. V1 i vägskäl på kullersten. Det kommer att vara superhårt där. Ja. 150. Bro 60. H4 plus 120. Med färristen H6 80. H6 över lyft 60. Och B6 över krön 100. V5 minus upp 100. H5 nyper genom färrist 80. Krön 80, V6 till H3 minus, färrist. H3 minus här. Så kommer den färrist direkt efter. V6 till H6 till V5, omgående öppen höger 1. Öppen höger 1, sista skylten där. Gå runt. 60, krön ner, H4 plus. Till B5 minus, till krön ner 80. V4, 150. H5, 350. H5, lång. Bro, 200. Öppen vänster 1 i vägskäl, 60. 100 kvar nu. Öppen vänster 1. V4 plus 100, krön 60, V2 plus, halvlång, öppnar över bro, 60. V6 80 och H6 300. H5
H5 minus öppnar 100. H4 plus halvlång nyper något. 60. Vad sa du nu? H4 plus halvlång nyper något här. 60. Och V5 nyper 4 upp. 60. Nyper 4 upp här. 60. Krön. V4 förbi vägfält. Före lada. H5. 40. V3 omgående kort H0 höger i vägfält. För V3 så kommer kort H0 höger här. V5, 40. Och V2. V2 här till. H5 minus 50. H4 plus. V4 plus 60. H5 till V5. Sten inner 50. Litet krön. V5 minus färrist 50. Och H1. H1 är nere, det är på här nere. Genom här, smalt. 50. H5 över krön till krön. V5 minus förbi vägskäl till V2 minus i vägskäl. V2 minus här. 150 över litet krön. V5 minus, halvlång 50. V5 över litet krön, 80. Och V5 minus till H5 minus, 100. Och H3 minus. H3 minus här, 50. V2 plus halvlång, nyper halvlång. 2 nyper halvlång och nyper 80. H4 och V6, 120. H5 plus, 250. Litet krön, 120. V4 plus, 100. H3 plus igen inner här. V5 minus 150. H6 till V5 200. V1 i vägskäl vid skylt. 5 km kvar. V5 över litet krön 100. Och H5 minus 120. V5 minus till krön 120. H4 halvlång öppnar 100. V6 100 och H6 och V6 över krön 150. H4 plus 250. H5 över lyft 60. V5 minus 80. V4 plus lång. V4 plus lång här till H4, 60. Lyft i H5, 50. V3 minus. Öppnar och nyper något. Nyper något här. 3, 60. H4 plus. 150. V3 plus här. Nyper något. 150. H2 plus, öppnar över litet krönt, 50. V4, öppnar 80. H5, 100. H5 över krönt, sten inner, nyper 3. Nyper 3 här, sten inner, V5 i krönt, 80. V1 i vägskäl, omgående H2 minus. V2 plus öppnar här, 200. H5, ner över lyft, 120. Litet krön, 40. V4 minus, halvlång, 100. Litet krön, 80. H2 minus, bro, 60. H4 minus, H6 över krön, 60. Ja, bra.